Vad fick du själv ut av att vara seriemördaren Thomas Quick? Jag fick framförallt en ständig berusning på bensodiazepiner. Det var min behållning, eller mitt mål och syfte och behållning då. Du fick också den här uppmärksamheten. Var det en kick att bli omskriven och omtalad? Kicken var bensodiazepinerna, den gav kicken. Det andra kom med på köpet. Sen fanns det stunder när vi var i Oslo och vi åkte i kortege genom, storstaden där gatorna spärrades av. Och det var en kick, absolut. Det fanns sådana ögonblick. Men det var inte det centrala. Det var inte det. Men du söker ju offentligheten. Du gillar ändå uppmärksamheten. Vem påstår det? Är det inte så? Nej, men idag är jag ju en offentlig person och det vore väl, alltså var jag offentlig under Thomas Quick-åren så är det väl min förbaskade skyldighet att också vara offentlig idag. Absolut. Varför då? För att ge någonstans människor ett möjligt svar på det som hände, det här ofattbara. Det är mitt ansvar, att förbaskade ansvar att vara offentlig, att svara på dina frågor, att vara med i Studio 1. Så är det. För min skull, för min familjs skull och offrens anhöriga skull. Så, absolut. ...1991 så dömdes du för grovt rån till rättspsykiatrisk vård här på Säter. Sommaren 1992, då man hade börjat att förbereda för att skriva ut dig, så började du erkänna mord. Varför då? Ja, det hela började ju som en nästan oskyldig lek. Vi var vid en badstrand. Vi låg och solade och jag hade en skötare vid min sida. Och så plötsligt så säger jag till henne att tänk om jag har begått något allvarligt brott. Så började det hela. När vi kom tillbaka till avdelningen så berättade hon det här för läkaren. Som kom till mig då och frågade vad jag menade med det. Och i det... Den stunden kunde inte jag backa från det jag hade sagt. Jag förmådde inte det. Jag skämde så oerhört. Så jag fortsätter att säga, ja, jag kanske har begått ett svårt brott. Ja, vilken typ av brott ungefär, frågar han. Jag tänker om jag har begått ett mord, säger jag. Och så sätter det igång. Och han funderar ju, vad kan det vara för mord? Och då säger jag ett mord som var väldigt känt i Sverige. Så jag säger, tänk om det är jag som har mördat Johan Asplund. Och läkaren slår på larmklockan och så rullar det igång. Polisen kommer och förhör mig. Och jag förmår inte att backa från den där lögnen utan fortsätter den istället. Men vad var det som gjorde att vi började ljuga från början då? Ja, det hade ju att göra med min situation här på Säter. Att få vara en intressant patient. Jag vurmade på den här tiden väldigt mycket för psykoanalys och psykodynamisk terapi och så vidare. Och vi ville starta upp det och vara med på det. Hitta en intressant samtalspartner i en psykiatriker, att föra ett intellektuellt samtal med honom och sådär. Det där vurmade jag för och var också då en drivkraft. Men behövde du hitta på att du hade mördat för att få samtala med en psykiatriker? Ja, alltså just det här att lögnen stegrade så ökade. Alltså från det här, tänk om jag har begått ett svårt brott. Alltså man måste ju också komma ihåg att jag fanns på ett ställe med svåra våldsbrottslingar. Som internt här då väckte uppmärksamhet och intresse. Och det där ville jag också vara en del av och ta del av. Så var det. Medicinerades du vid det här tillfället? Ja, det gjorde jag. Jag hade bensodiazepiner redan den här tiden. Och här sker det ju en dramatisk ökning
av förskrivningen av bensodiazepinerna. Och bensodiazepinerna underlättade de här lögnerna och att fara vidare i den fantasivärlden. Men det var framförallt för att få uppmärksamhet i terapin som lögnerna växte fram? Ja, och det och bensodiazepiner. För lögnerna, jag hade ju också lärt mig det här att komma ihåg svåra händelser som brott. Eller svåra händelser från barndomen. Det väckte ångest och för ångest så fick man bensodiazepiner. Så det här blev en motor i sig då. Så snabbt, min motor till lögnerna var bensodiazepinerna och uppmärksamheten i terapin. Om du bara ska förklara lite kort vad terapin gick ut på. Ja, det fanns, den förhärskande idén var att svåra händelser i barndomen återgestaltas i vuxenlivet. Har jag begått ett mord som vuxen eller knivskurit en man eller gjort något annat sånt, så finns motsvarande händelse i min barndom. Och genom att sammanlänka de här två händelserna så skulle man bli en helare människa. Det här innebar också en växelverkan från att om jag sa då att jag hade råkat ut för det och det som liten, så skulle jag med nödvändighet också ha återgestaltat det som vuxen. Så det blev en växelverkan av berättelser. Och terapin skulle också locka fram de bortträngda minnena. Absolut, ja. Och det här handlade ju alltid och skulle så vara svåra minnen som inte fanns närvarande. Utan som terapeuten och i samtal med mig då skulle plocka fram. Trodde du på det här själv? Jag har fått den där frågan många gånger och den är faktiskt svår att svara på. Jag var ju medveten om att jag ljög. Att påstå om att jag hade begått mord var osanningar. Att jag hade råkat ut för det och det i barndomen var osanningar. Men samtidigt i det här drogtöcknade tillståndet så var jag där. Och jag hade begått de här morden. Jag hade varit med om de här händelserna i min barndom. Så det blev en väv av sanning och osanning som var så svår att skilja åt faktiskt. Jag var på ett plan medveten om att det här är lögner. På ett annat plan inte. När du började att berätta om morden, trodde du att det här skulle vara något som skulle stanna mellan dig och terapeuterna här på sätet? Absolut. Och jag försökte ju snabbt styra undan mordet på Johan Asplund till en händelse som jag inte skulle kunna åtalas för. Och med mig från min konfirmationsdag hade jag mordet på Thomas Blomgren. Så jag styrde över det dit och tänkte, då får det räcka med den historien. Det dröjer 9 månader innan Säter kontaktar polisen. Och då blir det en polisutredning då om mordet på Johan Asplund. Då skrivs det också om det i tidningarna. Vad tänker du då? Ja, flera saker egentligen. Dels blev jag förskräckt, men å andra sidan så struntade jag i det. Det viktiga var, jag hade ju fått den här inom kliniken uppmärksamheten. Och jag fick mina piller, jag fick mina sanor. Och det var tillräckligt för mig. Så egentligen brydde jag mig inte om det som stod i tidningarna. Men du blev Sätermannen, du blev seriemördaren Thomas Quick. Ja. Och där fick jag ju också någon slags förväntningar på mig. Alltså det här är så komplext på det viset. Jag hade förväntningar på mig här inifrån kliniken att prestera terapin, att berätta om hemska saker. Och sen kom det också de här rubrikerna om seriemördaren. Ja, då skulle jag någonstans också leva upp till den bilden som man här var stolt över. Var man stolt över den här? Väldigt stolt. Man var väldigt stolt. Man pratade ju redan 95 om att bli 94-95 om att bli den ledande rättspsykiatriska kliniken i Sverige. Tack vare det brott jag erkände. Så det här blev, det blev svårt faktiskt. Men när ändå polisen kopplades in och det blev uppmärksammat, varför backar du inte tillbaka? Kunde inte, förmådde mig inte. Det här är nästan en gåta för mig själv. Det var, alltså,
Det var en större skam, så egendomligt är det. Det var en större skam att säga att jag hade ljugit än att säga som det var. Trots att allt byggde på lögner? Absolut, så var det. Så var det. Och det hade jag naturligtvis också med det här klimatet här inne på kliniken, de här förväntningarna. Och ängslan, en rädsla. Jag var skiträdd för att förlora narkotikan. Så det hänger ju ihop allt det där. Tyckte du också om att få den här uppmärksamheten i tidningarna? För du kunde ju läsa tidningar hela tiden. Ja, absolut. Men det viktiga för mig var att bli omtyckt här inne. Det var det absolut centrala. Det låter ju konstigt att du kan bli omtyckt här inne när du berättar då om hur du har mördat. Ja, men det finns ju många journalanteckningar och andra anteckningar från den här tiden där mitt mod beskrivs, där mitt mod hyllas, min förmåga att våga erkänna till svår barndom, att våga ta fram de här svåra brotten. Alltså det fanns en hyllningskör och den var uppmuntrande minsann. Mm. Sommaren 1995 så hade du hunnit ta på dig flera mord. Du hade blivit dömd för mordet på 15-årige Charles Selmanovic i Piteå. Du skulle komma att dömas för dubbelmordet i Apojaure. Och då, i det här läget, så började du erkänna ytterligare ett mord på Genon Levi. Ja. Varför då? Jag tycker ju att det kanske är minst konstiga alla erkännanden är naturligtvis konstiga. Men just genom Levi är minst konstiga eftersom det är ett mord bara några mil härifrån. Det var ju ett mord som pratades om även här på Säter. Denna israeliske man som hade dödats på en skogsbilväg här i trakten. Mm. Ja. Men behövde du erkänna ytterligare ett mord för att få dina mediciner och den uppmärksamheten? Ja, absolut. Så var det. Och det har det här, alltså det är hur konstigt som helst. Men det har alltså med den här återgestaltningsterapin att göra. Alltså ju fler hemska barndomshändelser jag hade varit med om, ju större trauman i vuxenlivet. Och ju fler trauman i vuxenlivet, ju fler svåra barndomshändelser. Så det ena födde det andra. Det var aldrig nog. Det var aldrig nog. Mm. Du förhördes 14 gånger om mordet på Genon Levi. Trodde du då att du hade begått det mordet? Nej, egentligen inte. Och ändå fanns det stunder av där jag kunde hissna inför tanken. Men är det jag som har dödat honom? Och samtidigt så visste jag att det inte var det. Du visste att det inte var det? Ja. Du visste att du ljög då? Ja, absolut. Det visste jag. Medvetet? Medvetet. Och i stunder av suggestion så var jag ändå på mordplatsen. Och någonstans hade bara en känsla av att det var jag som var mördaren. Vad var det för stunder? När ja, kände på du så? Mordplatsen eller i intensivterapi och så vidare. Efter en vallning där vi hade varit på mordplatsen och skulle illustrera det. Då kunde jag liksom känna att är det jag som är mördaren? Alltså hissna inför den frågeställningen. Sen på natten så vaknade jag ofta av mitt eget skrik. Nej, det är inte jag. Alltså den kluvenheten fanns här i. Och det har ju naturligtvis med drogerna och att jag var drogad så kopiöst. Vi har ju läst förhören med dig och där ser man ju att du har mycket fel. Att du inte kan svara på många frågor och att du också blir rätt ifrågasatt. Ja. Och ändå fortsätter du. Ja, absolut. Men hur var det att påstå detta då, fast du faktiskt inte riktigt kunde svara på frågorna. Då ska man också läsa det som sker emellan förhören. Där jag tar kontakt med Säpo-Pentern och säger nej, stopp eller belägg, nu fortsätter vi inte. Alltså det finns ju väldigt många sådana stunder i alla dessa historier.
Där du ville avbryta förhören? Oh ja, absolut. Och avbryta polisarbetet, att avbryta min medverkan i det. Det finns många sådana stunder dokumenterade. För tidigare, så när du fick permissioner, då kunde du åka till Kungliga biblioteket. Läste du på om ett mord. Du hade ju hela tiden möjlighet att läsa tidningar, men du hade ju inga permissioner vid den här tiden. Nej. Så fick du information om mordet på Jenny Levi? Ja, det här sker ju på ett väldigt subtilt sätt. Jag bar ju alltid den känslan eller vetskap som jag behöver inte läsa på inför ett förhör. Jag behöver inte ta reda på mer än att jag vet att i det här fallet då ligger en död man på en väg, skogsbilväg i Rörshyttan. Mer behövde jag inte veta. Informationen kom gradvis in i förhören. Det tror jag man också ser när man läser förhören. Stulna frågor och påpekanden och så vidare. Så kunde jag utifrån det bygga historien undan för undan. En egentligen väldigt skral historia förstås. Men den byggdes just av det här att plocka in, att vara ute och åka på en vallning och få ett litet tecken av en hand att ta till höger och sådana där saker. Det byggde historien hela tiden. För du var ute och vallades två gånger när det gällde mordet på Jenny Levi. Och du visste inte vart du skulle alltså? Inte en susning. Och det, första vallningen, därför lägger jag ju också mordet. Det handlar om vi är på en plats vid en sommarstuga. Där jag förlägger också själva dödandet vid den här sommarstugan. Sen får jag alltså, när vi ska åka vidare mot Rörshyllan, så får jag veta att det finns ett fotspår. Men han kan väl inte vara död. Det finns ju ett fotspår på vägen i Rörshyttan från Jenny Levi. Och då vet jag ju, från den stunden så vet jag ju att aha, han dödades inte vid den här sommarstugan. Det måste jag ändra på. Och så förlägger jag ju då dödandet på den här skogsbilvägen. Alltså på det sättet byggdes de här historierna. I den fällande domen så står det ju att rätten fäste väldigt stor vikt vid att du med så stor säkerhet kunde peka ut platsen där man hittade Jenny Levis kropp. Kunde du göra det? Nej, och det här är ju rättsskandalen, tycker jag då, i ett nötskal. Att domstolarna vilseleddes på det här viset. Du kunde inte peka ut den platsen? Nej, absolut inte. Hur gick det till då? Ja, det har ju med det här subtilt. Jag pekade ju aldrig ut mordplatsen. Jag fördes ju till den. Så är det ju. Och när du inte hade svar. När du är ute på vallning och inte vet vart du ska ta vägen. Ja. Hur gör du då? Då tittar jag på förhörsledaren och ser om han visar med händerna eller vad han nu gör. Visst. Vi var ju väldigt tajta, Seppo Pentinen och jag. Vi hade ju många, många, många förhör tillsammans. Många, många telefonsamtal tillsammans. Många, många ensamma stunder på balkongen här på det här stället tillsammans. Så vi var ju väldigt tajta och lärde känna varandra helt enkelt. Har du fått veta saker medvetet från deras sida? Ja, det har skett både medvetet och säkert också omedvetet. Man måste också komma ihåg att min terapeut förde ju ideliga samtal med förhörsledaren och med åklagaren. Stod ju i väldigt tät telefonkontakt med varandra. Så att det kom ju in uppgifter den vägen. Det kom in uppgifter när Seppo Pentinen och jag pratade med varandra. Så det kom ju in, det var ett inflöde verkligen. Absolut så var det. För att många beskriver dig också som manipulativ, att du har en förmåga att påverka människor. Ja. Stämmer det? Jag vet inte, det där är både en känslig fråga för min egen del. Är jag manipulativ? Det vill man ju inte vara. Och samtidigt så förstår jag väl att det måste väl ha varit så också till delar. Jag menar, när jag var seriemördare här på Säter så kunde jag alltså med enkla medel säga nu vill jag ha en plankstek och så for man ner till stan och köpte hem en plankstek. Alltså
Det fanns någonting i mitt uttryck som gjorde de här sakerna. Sen tror jag ju också att det handlar om en förväntan. Andra människor vill ha något av mig. Och då ger jag dem. Precis som jag vill ha något från dem att bli omtyckt och så vidare. Du är receptiv. Du har förmågan att känna in vad folk vill ha också. Då. Ja, det är jag naturligtvis. Sen om jag är det i högre grad än andra, det vet jag inte. Men det är klart att den förmågan har jag väl. Kan du då förstå att de faktiskt trodde på dig? Ja, på något vis kan jag göra. Därför att det fanns också en vilja att tro. Och den betydelsen ska man inte undervärdera. Den här viljan att tro på mig. Så vilket ansvar har då du för att du blev dömd för de här 8 morden? Jag har ett stort eget ansvar i det här. Du lyckades manipulera terapeuterna och polisen. Jag väjer mig alltid för det påstående. Naturligtvis gjorde jag det. Samtidigt som vi också manipulerade varandra. Hur då? Just det här jag var inne på. Det här att vilja tro. Att driva saken framåt från polisens sida. Då. Och jag från min sida att vilja bli trodd och vara en del i den här samhörigheten som det blev med tiden. Så vilka har huvudansvaret då för att du blev dömd? Huvudansvaret, jag vill ju dela upp det i både 2 och 3 delar. Inkluderar jag mig själv så blir det 3 delar. Och då har vi rättsväsendet som den ena delen. Vi har säter som den andra delen och så jag själv som den tredje delen, kanske lika stora delar. Men om du ändå säger att de blev lurade av dig, du kunde lura dem. Har de ett ansvar då för att det gick som det gick? Absolut, absolut, tror jag. De hade de personella resurserna och så vidare och så vidare. De hade också en sjuk människa att ta hand om, nämligen Sture Bergvall. Det kanske de inte gjorde. Under rättegången då, om mordet på Jenny Levi 1997, så talar du själv i domstolen och beklagar inför de anhöriga. Det här vill jag nästan inte höra. Det här är... Varför? Det är väldigt jobbigt. Jag mår verkligen illa över just de delarna. Det hände ju vid flera rättegångar att jag vände mig till anhöriga på det vidrigaste sättet. Alltså. Och det var ju också en led i det här missionerandet om att ta ansvar för sina gärningar för att orka med de svåra barndomsupplevelserna. Alltså det här gick in i varandra. Men det låter ju väldigt realistiskt där, väldigt trovärdigt. Ja, jag förstår det. Man har väldigt svårt att tro att du spelar och att du bara ljuger. Och det kanske är därför jag skäms så oerhört för de här bitarna. Absolut, jag förstår det. Och det här var ju någonting som vi övade på och skrev ner. Hade hjälpt när jag satt och skrev ner vad jag skulle säga. Och så läste jag upp då framförallt för terapeuten vad jag skulle säga i rättssalen. Så det här var en slags teaterövning inför den stora scenen. Förfärligt det där. Vem var det du övade tillsammans med? Det var terapeuten, absolut. Men du var helt medveten där då att du ljög? Absolut, absolut. Och det är väldigt, det är fasansfullt. Dina erkännanden har ju lett till att de här morden inte har blivit lösta. En del av dem kommer aldrig bli lösta. Vad tänker du om det? Ja, det är hemskt. Naturligtvis är det hemskt. Och vi pratar ju om ansvar. Här har ju jag ett ansvar. Men här har ju rättsväsendet ett jätteansvar att ta. Absolut. Vilket ansvar har de, menar du? Till syvende och sist så är det ju rättsväsendet som har drivit det här till fällande domar. Domstolar som har fastställt att jag är skyldig för de här morden jag inte har begått. Det ansvaret är rättsväsendet. Mm. Och som tillät en åklagare att driva alla de här målen. Som tillät en förhörsledare att driva
alla målen till rättegång och så vidare. Så var vill du lägga huvudansvaret för att du faktiskt blev dömd för 8 mord? Jag lägger huvudansvaret till lika delar hos rättsväsendet och hos rättspsykiatrin, förutom mitt eget ansvar då. Men ansvaret utanför mig är lika tungt hos rättspsykiatrin som hos rättsväsendet. Absolut. Mm. Hur resonerar du då? Det var rättspsykiatrin som försåg mig med de här drogerna. Det var rättspsykiatrin som drev den här egendomliga, fasansfulla terapin. Det var rättspsykiatrin som samarbetade med polisen. Du har ju dessutom utsatt anhöriga för hemska berättelser. Absolut. Föräldrar har tvingats lyssna på att du har gjort hemska saker mot deras barn. Absolut. Vad tänker du om det? Det är fasansfullt. De anhöriga till offren fick lyssna till de här historierna. Mina syskon fick lyssna till historier om sina föräldrar och sina mor- och farföräldrar. Det är många som är drabbade i det här. Jag har pekat ut medgärningsmän i nästan alla mord som har lidit oerhört, som namnges i domstolsprotokollen och så vidare. Det är många som har drabbats av mina berättelser. Det är klart att jag har ett jätteansvar. Det här är ju ett ok jag får bära till min död. Men det ska jag göra. Mm. Och berättelserna, de har ju varit väldigt detaljerade, bestialiska. Ja, det är om utdragen dödsångest. Absolut. Varför var du så grov i dina gärningsbeskrivningar? Därför att terapin krävde det. Det här, förhoppningsvis så när den här resningsprocessen är avklarad så kommer vi också att visa på terapins roll i väldigt tydlig grad. Vad krävde terapin? Vad ville terapin ha? Vi kommer att visa på det. Du skapade så här mycket lidande hos de anhöriga. Mm. Bara för att få de här medicinerna och den här uppmärksamheten? Ja, det är ju, absolut är det så. Jag skulle vilja svara om på den frågan. Mm. Alltså det ena skapade det andra. Det är ju det som är min poäng. Jag var en missbrukare och var det i väldigt hög grad under Thomas Quick-åren. Drogerna skapade lögnerna och lögnerna gav mig droger och så blev det värre och värre. Och jag tappade helt perspektiv och konsekvens. Alltså jag tänkte inte ett dugg på konsekvenserna. Jag var verkligen hänsynslös i det här och kunde vara det just för bensodiazepinernas skull. Mm. Du var till och med beredd att ta betalt från tidningar för att erkänna fler mord. Jajamensan, och jag gjorde det också. Det fanns inget samvete där? Ingenting fanns. Jag var hämningslös. 2001, när du hade dömts för mordet på Johan Asplund, så slutade du sen att erkänna mord. Ja. Varför då? Därför att då äntligen sattes bensodiazepinerna ut. Utan dem kunde jag inte berätta. Varför satte man ut bensodiazepinerna? Det kom tillbaks en annan läkare. Det blev en ny cheföverläkare som fick höra talas om mitt missbruk. Och han sätter stopp för det. Och han kallade det också just för ett missbruk. Han blev väldigt, väldigt upprörd. Så han började en uttrappning och det tog 10 månader att sätta ut de här preparaterna. Jag tappade 30 kilo i vikt. Låg flera månader på sängen så här, kunde inte göra någonting med 160 slag i minuten. Ja, det var en plågsam tid, men väl ur den då så var jag... Var du fri från medicinen? Ja, då var jag fri från drogerna. Vid den här tiden så blev du också irriterad på Leif G.W. Persson. Ja, det här är intressant. Jo, när jag skrev ju, det handlar ju också om min situation på Säter. När jag skriver en timeout-artikel i Dagens Nyheter. Mm. Jag var ju också väldigt rädd för konsekvenserna här från terapeuten och andra. Hur ska de reagera när jag slutar det här? Så att jag försökte hitta en utväg från det här. Och så blev det den här timeout-artikeln i Dagens Nyheter.
Men för Leif G.W. Persson, han sa ju också offentligt på ett seminarium att han inte trodde på dig. Ja, ja. Han kallade väl dig till och med för mytoman? Ja, det gjorde han säkert. Och det gillade inte du? Nej, det hörde ju till också att det skulle vara så naturligtvis. Hur skulle jag kunna hantera det? Det kunde jag ju inte då. Så var det ju. Så var det, helt enkelt. Och då... Idag är jag glad över att han har varit ståndaktig och förstått vad det här är för någonting. Men du blev tyst i flera år i offentligheten? 7 år var jag tyst. Och jag ser ju mina 7 tysta år som mina läkeår. Det var mina läkeår. Hur då? Jag var verkligen tyst. Jag levde väldigt isolerad. Jag levde ett eremitliv. Jag hade ju ingen kontakt utanför murarna. Jag pratade överhuvudtaget inte med någon utanför murarna. Jag hade en sparsam kontakt med människor här innanför. Jag levde i tystnad. Jag hann reflektera. Jag hann lägga saker och ting till rätta inom mig själv. Och framförallt, jag var drogfri. När sen Hannes dök upp efter de här 7 åren, då var jag klar. Då kunde jag berätta för honom som det var. Varför blev det just till honom du berättade? Det helt avgörande var att när jag fick brevet från honom så hade jag nyss, kanske några dagar eller möjligen någon vecka innan, sett hans dokumentär Varför ljög de om Falupyromanerna. Och jag tyckte att Hannes hade en väldigt bra ton i det programmet. Och dessutom var ämnet, låg ju det väldigt nära mig. Men framförallt var det att jag tyckte om hans ton. Så när jag fick brevet från honom så tackade jag. Jag kom och hälsade på mig. Utan att jag för den skulle bar på några förhoppningar om att det skulle leda dit eller dit. Hade du då gått och funderat på att du faktiskt ville många gånger, ta tillbaka mordet? Många gånger. Bland annat så hade jag tänkt skriva till Leif G.W. Persson. Men jag såg ingen möjlighet att komma ifrån benbiten i Norge. Jag, i min föreställningsvärld, jag visste att det inte var benbit från Therese eller något annat offer. Men i min föreställningsvärld så trodde jag att de här professorerna hade planterat ett benbit i skogen i Norge. Och hur skulle jag kunna påstå det i en offentlighet? Det gick ju inte. Så benbiten nitade mig kvar i lögnen och i domstolsprotokollen. Så såg jag det. Och sen visade det sig vara trä och lim. Ja, precis. Det var en ohygglig lättnad. Hur kan du övertyga tv-tittarna om att det du säger nu är sant? Ja, genom att vara den jag är och att inte förställa mig helt enkelt. Att tala om för tittarna att idag är jag nykter och idag går jag inte i terapi. Idag har jag familjen tillbaks. Det tycker jag är det bästa beviset egentligen. Från att vara helt utan familj. I många, många, många år. Från julafton 2008 så är vi tillsammans igen. Därför att vi delar något gemensamt. Vi delar en gemensam barndom. Barndomen som skulle beskrivit de här morden. Det tycker jag själv är det bästa beviset. Att vi är tillsammans och samman idag. Och det är jag väl kanske allra tacksammast över. Så är det. För du, får du någon behandling här på Säter? Nej, nej. Inte alls. Ingen medicin? Nej. Resningsprocessen har pågått i 4 år. Den finns inte. Den finns inte i min journal. Den finns inte i någon läkarsamtal eller psykologsamtal. Resningsprocessen finns inte. Det är så egendomligt. Du får inga samtal med någon terapeut? Nej, idag. Nej. Du vill inte ha det? Nej, inte det heller förstås. Mm. Hur skulle du vilja att det skulle vara här då på Säter? Jag skulle vilja att det var en mer öppenhet. Alltså tänk om man hade sagt så här när den här processen startade. Alltså att, ja, tänk om det är så här som du säger nu, att du inte har begått några mord. Hur kunde det bli så fel? Har vi något ansvar? Ska vi tillsammans försöka bena i det här och titta på det här och stötta varandra?
Tänk om man hade gjort så, vad lätt det skulle ha varit. Varför tror du att man inte har gjort så? Därför att man har ett eget ansvar. Man har förskrivit de här ohyggligt stora mängderna narkotika. Man har förskrivit den här egendomliga terapin. Man har ju ett jätteansvar. Och det är man inte beredd att ta. Hur ser restriktionerna ut för dig här idag? Ja, de blir ju värre och värre. Senast häromdagen så fick jag ett beslut om att jag och advokaten Thomas Olsson begärde sommaren 2009 att få byta klinik. Just för att det finns en stor förtroendeklyfta. Vi nekades det. Häromdagen kom cheföverläkaren med besked att du ska byta avdelning. Och det var ett beslut som hon tillsammans med narkotikaförskrivande avdelningsläkaren och verksamhetschefen hade tagit. Över mitt huvud, över avdelningspersonalens huvud. Och som jag ser det som rena rama trakasserierna. Och du kommer få byta avdelning då? Ja, en tvångsförflyttning. På fängelserna kallar man det för knalltransport och det är precis vad det är frågan om. Hur ser du här? Nu har du blivit friad för 5 mord och resningsansökan är inlämnad för de ytterligare 3. Hur ser du på framtiden här nu? Vad hoppas du ska ske? De 3 sista resningsansökningarna som är 2 fall då, har dessutom lämnats in av åklagare. Min målbild är ju klar att komma ut härifrån, att bli frikänd för alla de här morden. Jag är verkligen slåss för det, en stark undersökningskommission som tittar på helheten Thomas Quick-affären. Hur var detta, jag återkommer till det, hur var detta möjligt? Det måste till en sån. Som i grunden, ni tittar på alla delar och utifrån den kommissionens undersökning också lägger fram konkreta lagförslag så att inte något liknande ska kunna upprepas. För min skull, för min familjs skull, för offers anhörigas skull, för allas vår skull måste det bli så. Du har ju då i terapin berättat om att du utsatts för våldtäkter och hemskheter från dina föräldrar. Dina syskon, hur har de reagerat på det här? De förhördes ju om vår gemensamma barndom. Många förhör har gjorts med mina syskon. Alla de här förhören gömdes undan på ett kontor i Sundsvall. Redovisades inte i domstol. Terapeuten, min försvarsadvokat kallade ett vittne till rättegångarna, nämligen min terapeut, som vittnade om vår hemska barndom. Inga frågor ställdes i rättssalen till mina syskon. Är det här sant? Åklagaren, försvararen, det fanns inte. Och inte heller då från domstolens sida. Och det här tycker jag också måste lyftas fram naturligtvis. Och hur reagerade dina syskon på det? Väldigt starkt och väldigt svårt och de begrep inte. Varför kallas inte vi till rätten? De förstod det inte. Men några av dem har väl också tagit avstånd från dig under tiden? Absolut, så gjordes det också. Visst. Och nu så har ni kontakten igen? Nu har vi kontakten, helt och fullt. Visst. Mm. Vad vill du göra om du blir fri? Ja, jag vet ju vad jag ska göra när jag blir fri. Men jag måste passa på frågan ändå. Jag är ju så innebomben en officiell person. Jag vill leva ett lugnt liv. Benzodiazepinerna. Och benzodiazepinerna underlättade de här lögnerna och att fara vidare i den fantasivärlden. Men det var framförallt för att få uppmärksamhet i terapin som lögnerna växte fram. Ja, och det och benzodiazepiner. För lögnerna, jag hade ju också lärt mig det här att komma ihåg svåra händelser som brott eller svåra händelser från barndomen. Det väckte ångest och för ångest så fick man benzodiazepiner. Så det här blev en motor i sig då. Så snabbt, min motor till lögnerna var benzodiazepinerna och
uppmärksamheten i terapin. Om du bara ska förklara lite kort vad terapin gick ut på. Ja, det fanns, den förhärskande idén var att svåra händelser i barndomen återgestaltas i vuxenlivet. Har jag begått ett mord som vuxen eller knivskurit en man eller gjort något annat sånt, så finns motsvarande händelse i min barndom. Och genom att sammanlänka de här två händelserna så skulle man bli en helare människa. Det här innebar också en växelverkan från att om jag sa då att jag hade råkat ut för det och det som liten, så skulle jag med nödvändighet också ha återgestaltat det som vuxen. Så det blev en växelverkan av berättelser. Och terapin skulle också locka fram de bortträngda minnena. Absolut, oh ja. Och det här var ju, handlade ju alltid, och skulle så vara, svåra minnen som inte fanns närvarande. Utan som terapeuten och i samtal med mig då skulle plocka fram. Trodde du på det här själv? Jag har fått den där frågan många gånger, och den är faktiskt svår att svara på. Jag var ju medveten om att jag ljög. Att påstå om att jag hade begått mord var osanningar. Att jag hade råkat ut för det och det i barndomen var osanningar. Men samtidigt i det här drogtöcknade tillståndet så var jag där. Och jag hade begått de här morden. Jag hade varit med om de här händelserna i min barndom. Så det blev en väv av sanning och osanning som var så svår att skilja åt faktiskt. Jag var på ett plan medveten om att det här är lögner, på ett annat plan inte. När du började att berätta om morden, trodde du att det här skulle vara något som skulle stanna mellan dig och terapeuterna, ja, här på sätet? Absolut. Och jag försökte ju snabbt styra undan mordet på Johan Asplund till en händelse som jag inte skulle kunna åtalas för. Mordet på 15-årige Charles Selmanovic i Piteå. Du skulle komma att dömas för dubbelmordet i Apojaure. Och då, i det här läget, så började du erkänna ytterligare ett mord på Genon Levi. Ja. Varför då? Jag tycker ju att det kanske är minst konstiga alla erkännanden är naturligtvis konstiga. Men just Genon Levi är minst konstiga, eftersom det är ett mord bara några mil härifrån. Det var ju ett mord som pratades om även här på Säter. Denna israeliske man som hade dödats på en skogsbilväg här i trakten. Mm. Ja. Men behövde du erkänna ytterligare ett mord för att få dina mediciner och den uppmärksamheten? Ja, absolut. Så var det. Och det har det här, alltså det är hur konstigt som helst. Men det har alltså med den här återgestaltningsterapin att göra. Alltså ju fler hemska barndomshändelser jag hade varit med om, ju större trauman i vuxenlivet. Och ju fler trauman i vuxenlivet, ju fler svåra barndomshändelser. Så det ena födde det andra. Det var aldrig nog. Det var aldrig nog. Mm. Du förhördes 14 gånger om mordet på Genon Levi. Trodde du då att du hade begått det mordet? Nej, egentligen inte. Och ändå fanns det stunder av där jag kunde hissna inför tanken. Men är det jag som har dödat honom? Och samtidigt så visste jag att det inte var det. Du visste att det inte var det? Ja. Du visste att du ljög då? Ja, absolut. Det visste jag. Medvetet? Medvetet. Och i stunder av suggestion så var jag ändå på mordplatsen och någonstans hade bara en känsla av att det var jag som var mördaren. Vad var det för stunder? När ja, kände på du mordplatsen så? Eller i intensiv terapi och så vidare. Efter en vallning där vi hade varit på mordplatsen och skulle illustrera det, då kunde jag liksom känna att är det jag som är mördaren? Alltså hissna inför den frågeställningen. Sen på natten så vaknade jag ofta av mitt eget skrik. Nej, det är inte jag. Alltså den kluvenheten fanns jag i.
Och det har ju naturligtvis med drogerna och att jag var drogad så kopiöst. Vi har ju läst förhören med dig och där ser man ju att du har mycket fel. Att du inte kan svara på många frågor och att du också blir... Att säga att jag hade ljugit än att säga som det var. Trots att allt byggde på lögner? Absolut, så var det. Så var det. Och det hade jag naturligtvis också med det här klimatet här inne på kliniken, de här förväntningarna. Och ängslan, en rädsla. Jag var skiträdd för att förlora narkotikan. Så det hänger ju ihop allt det där. Tyckte du också om att få den här uppmärksamheten i tidningarna? För du kunde ju läsa tidningar hela tiden. Ja, absolut. Men det viktiga för mig var att bli omtyckt här inne. Det var det absolut centrala. Det låter ju konstigt att du kan bli omtyckt här inne när du berättar då om hur du har mördat. Ja, men det finns ju många journalanteckningar och andra anteckningar från den här tiden där mitt mod beskrivs, där mitt mod hyllas, min förmåga att våga erkänna till svår barndom, att våga ta fram de här svåra brotten. Alltså det fanns en hyllningskör och den var uppmuntrande minsann. Sommaren 1995 så hade du hunnit ta på dig flera mord. Du hade blivit dömd för mordet på 15-årige Charles Selmanovic i Piteå. Du skulle komma att dömas för dubbelmordet i Apojaure. Och då, i det här läget, så började du erkänna ytterligare ett mord på Genon Levi. Ja. Varför då? Jag tycker ju att det kanske är minst konstiga alla erkännanden är naturligtvis konstiga. Men just genom Levi är minst konstiga eftersom det är ett mord bara några mil härifrån. Det var ju ett mord som pratades om även här på Säter. Denna israeliske man som hade dödats på en skogsbilväg här i trakten. Mm. Ja. Men behövde du erkänna ytterligare ett mord för att få dina mediciner och den uppmärksamheten? Ja, absolut. Så var det. Och det har det här är, alltså det är hur konstigt som helst. Men det har alltså med den här återgestaltningsterapin att göra. Alltså ju fler hemska barndomshändelser jag hade varit med om, ju större trauman i vuxenlivet. Och ju fler trauman i vuxenlivet, ju fler svåra barndomshändelser. Så det ena födde det andra. Det var aldrig nog. Det var aldrig nog. Mm. Du förhördes 14 gånger om mordet på Genon Levi. Trodde du då att du hade begått det mordet? Nej, egentligen inte. Och ändå fanns det stunder av det jag kunde hissna inför det hemskt. Och vi pratar ju om ansvar. Här har ju jag ett ansvar. Men här har ju rättsväsendet ett jätteansvar att ta. Absolut. Vilket ansvar har de, menar du? Till syvende och sist så är det ju rättsväsendet som har drivit det här till fällande domar. Domstolar som har fastställt att jag är skyldig för de här morden jag inte har begått. Det ansvaret är rättsväsendet. Mm. Och som tillät en åklagare att driva alla de här målen. Som tillät en förhörsledare att driva alla målen till rättegång och så vidare. Så var vill du lägga huvudansvaret för att du faktiskt blev dömd för 8 mord? Jag lägger huvudansvaret till lika delar hos rättsväsendet och hos rättspsykiatrin. Förutom mitt eget ansvar då. Men ansvaret utanför mig är lika tungt hos rättspsykiatrin som hos rättsväsendet. Absolut. Mm. Hur resonerar du då? Det var rättspsykiatrin som försåg mig med de här drogerna. Det var rättspsykiatrin som drev den här egendomliga, fasansfulla terapin. Det var rättspsykiatrin som samarbetade med polisen. Du har ju dessutom utsatt anhöriga för hemska berättelser. Absolut. Föräldrar har tvingats lyssna på att du har gjort hemska saker mot deras barn. Absolut. Vad tänker du om det? Det är fasansfullt.
De anhöriga till offren fick lyssna till de här historierna. Mina syskon fick lyssna till historier om sina föräldrar och sina mor- och farföräldrar. Det är många som är drabbade i det här. Jag har pekat ut medgärningsmän i nästan alla mord som har lidit oerhört, som namnges i domstolsprotokollen och så vidare. Det är många som har drabbats av mina berättelser. Det är klart att jag har ett jätteansvar. Det här är ju ett ok jag får bära till min död, men det ska jag göra. Och berättelserna, de har ju varit väldigt detaljerade, bestialiska. Ja, det är om utdragen dödsångest. Absolut. Varför var du så grov i dina gärningsbeskrivningar? Därför att terapin krävde det. Det här, förhoppningsvis så när den här resningsprocessen är avklarad så kommer vi också att visa på terapins roll i väldigt tydlig grad. Vad krävde terapin? Vad ville terapin ha? Vi kommer att visa på det. Du skapade så här mycket lidande hos de anhöriga. Mm. Bara för att få de här medicinerna och den här uppmärksamheten. Ja, det är ju absolut att vara vidare i den fantasivärlden. Men det var framförallt för att få uppmärksamhet i terapin som lögnerna växte fram. Ja, och det och benzodiazepiner. För lögnerna, jag hade ju också lärt mig det här att komma ihåg svåra händelser som brott eller svåra händelser från barndomen. Det väckte ångest och för ångest så fick man benzodiazepiner. Så det här blev en motor i sig då. Så snabbt, min motor till lögnerna var benzodiazepinerna och uppmärksamheten i terapin. Om du bara ska förklara lite kort vad terapin gick ut på. Ja, det fanns, den förhärskande idén var att svåra händelser i barndomen återgestaltas i vuxenlivet. Har jag begått ett mord som vuxen eller knivskurit en man eller gjort något annat sånt, så finns motsvarande händelser i min barndom. Och genom att sammanlänka de här två händelserna så skulle man bli en helare människa. Det här innebar också en växelverkan från att om jag sa då att jag hade råkat ut för det och det som liten, så skulle jag med nödvändighet också ha återgestaltat det som vuxen. Så det blev en växelverkan av berättelser. Och terapin skulle också locka fram de bortträngda minnena. Absolut, oh ja. Och det här handlade ju alltid och skulle så vara svåra minnen som inte fanns närvarande. Utan som terapeuten och i samtal med mig då skulle plocka fram. Trodde du på det här själv? Jag har fått den där frågan många gånger och den är faktiskt svår att svara på. Jag var ju medveten om att jag ljög. Att påstå om att jag hade begått mord var osanningar. Att jag hade råkat ut för det och det i barndomen var osanningar. Men samtidigt i det här drogtöcknade tillståndet så var jag där. Och jag hade begått de här morden. Jag hade varit med om de här händelserna i min barndom. Så det blev en väv av sanning och osanning som var så svår att skilja åt faktiskt. Jag var på ett plan medveten om att det här är lögner, på ett annat plan inte. När du började att berätta om morden, trodde du att det här skulle vara något som skulle stanna mellan dig och terapeuterna här på sätet? Absolut. Jag försökte ju snabbt styra undan mordet på Johan Asplund till en händelse som jag inte skulle kunna åtalas för. Och med mig från min konfirmationsdag hade jag mordet på huvudansvaret. Jag ville ju dela upp det i både två och tre delar. Inkluderar jag mig själv så blir det tre delar. Och då har vi rättsväsendet som den ena delen. Vi har Säter som den andra delen. Och så jag själv som den tredje delen. Kanske lika stora delar. Men om du ändå säger att de blev lurade av dig, du kunde lura dem. Har de ett ansvar då för att det absolut, gick som det gick? Absolut, absolut. Oh ja. De hade de
personella resurserna och så vidare och så vidare. De hade också en sjuk människa att ta hand om, nämligen Sture Bergwall. Det kanske de inte gjorde. Under rättegången då, om mordet på Jenny Levi 1997, så talar du själv i domstolen och beklagar inför de anhöriga. Det här vill jag nästan inte höra. Det här är... Varför? Det är väldigt jobbigt. Jag mår verkligen illa över just de delarna. Det hände ju vid flera rättegångar att jag vände mig till anhöriga på det vidrigaste sättet. Alltså. Och det var ju också en led i det här missionerandet om att ta ansvar för sina gärningar, för att orka med de svåra barndomsupplevelserna. Alltså det här gick in i varandra. Men det låter ju väldigt realistiskt där, väldigt trovärdigt. Ja, jag förstår det. Man har väldigt svårt att tro att du spelar och att du bara ljuger. Och det kanske är därför jag skäms så oerhört för de här bitarna. Absolut, jag förstår det. Och det här var ju någonting som vi övade på och skrev ner. Hade hjälpt när jag satt och skrev ner vad jag skulle säga. Och så läste jag upp då, framförallt för terapeuten, vad jag skulle säga i rättssalen. Så det här var en slags teaterövning inför den stora scenen. Förfärligt det där. Vem var det du övade tillsammans med? Det var terapeuten, absolut. Men du var helt medveten där då att du ljög? Absolut, absolut. Och det är väldigt, det är fasansfullt. Dina erkännanden har ju lett till att de här morden inte har blivit lösta. En del av dem kommer aldrig bli lösta. Vad tänker du om det? Ja, det är hemskt. Naturligtvis är det hemskt. Och vi pratar ju om ansvar. Här har ju jag ett ansvar. Men här har ju rättsväsendet ett jätteansvar att ta. Absolut. Vilket ansvar har de, menar du? Till synes och sist så är det ju rättsväsendet som har drivit det här. Tidningarna, för du kunde ju läsa tidningar hela tiden. Ja, absolut. Men det viktiga för mig var att bli omtyckt här inne. Det var det absolut centrala. Det låter ju konstigt att du kan bli omtyckt här inne när du berättar då om hur du har mördat. Ja, men det finns ju många journalanteckningar och andra anteckningar från den här tiden där mitt mod beskrivs, där mitt mod hyllas, min förmåga att våga erkänna till svår barndom, att våga ta fram de här svåra brotten. Alltså det fanns en hyllningskör och den var uppmuntrande minsann. Sommaren 1995 så hade du hunnit ta på dig flera mord. Du hade blivit dömd för mordet på 15-årige Charles Selmanovic i Piteå. Du skulle komma att dömas för dubbelmordet i Apojaure. Och då, i det här läget, så började du erkänna ytterligare ett mord på Jenny Levi. Ja. Varför då? Jag tycker ju att det kanske är minst konstiga i alla erkännanden är naturligtvis konstiga. Men just Jenny Levi är minst konstiga eftersom det är ett mord bara några mil härifrån. Det var ju ett mord som pratades om även här på Säter. Denna israeliske man som hade dödats på en skogsbilväg här i trakten. Mm. Ja. Men behövde du erkänna ytterligare ett mord för att få dina mediciner och den uppmärksamheten? Ja, absolut. Så var det. Och det har det här är, alltså det är hur konstigt som helst. Men det har alltså med den här återgestaltningsterapin att göra. Alltså ju fler hemska barndomshändelser jag hade varit med om, ju större trauman i vuxenlivet. Och ju fler trauman i vuxenlivet, ju fler svåra barndomshändelser. Så det ena födde det andra. Det var aldrig nog. Det var aldrig nog. Mm. Du förhördes 14 gånger om mordet på Jenny Levi. Trodde du då att du hade begått det mordet? Nej, egentligen inte. Och ändå fanns det stunder av det jag kunde hissna inför tanken. Men är det jag som har dödat honom? Och samtidigt så visste jag att det inte var det.
Du visste att det inte var det? Ja. Du visste att du ljög då? Ja, absolut. Det visste jag. Medvetet? Medvetet. Och i stunder av suggestion så var jag ändå på mordplatsen. Och någonstans hade bara en känsla av att det var jag som var mördaren. På händelserna så skulle man bli en helare människa. Det här innebar också en växelverkan från att om jag sa då att jag hade råkat ut för det och det som liten, så skulle jag med nödvändighet också ha återgestaltat det som vuxen. Så det blev en växelverkan av berättelser. Och terapin skulle också locka fram de bortträngda minnena av detta? Absolut, oh ja. Och det här handlade ju alltid och skulle så vara svåra minnen som inte fanns närvarande. Utan som terapeuten och i samtal med mig då skulle plocka fram. Trodde du på det här själv? Jag har fått den där frågan många gånger och den är faktiskt svår att svara på. Jag var ju medveten om att jag ljög. Att påstå om att jag hade begått mord var osanningar. Att jag hade råkat ut för det och det i barndomen var osanningar. Men samtidigt i det här drogtöcknade tillståndet så var jag där. Och jag hade begått de här morden. Jag hade varit med om de här händelserna i min barndom. Så det blev en väv av sanning och osanning som var så svår att skilja åt faktiskt. Jag var på ett plan medveten om att det här är lögner. På ett annat plan inte. När du började att berätta om morden, trodde du att det här skulle vara något som skulle stanna mellan dig och terapeuterna här på sätet? Absolut. Jag försökte ju snabbt styra undan mordet på Johan Asplund till en händelse som jag inte skulle kunna åtalas för. Och med mig från min konfirmationsdag hade jag mordet på Thomas Blomgren. Så jag styrde över det dit och tänkte, då får det räcka med den historien. Det dröjer 9 månader innan Säter kontaktar polisen. Och då blir det en polisutredning då om mordet på Johan Asplund. Då skrivs det också om det i tidningarna. Vad tänker du då? Flera saker egentligen. Dels blev jag förskräckt, men å andra sidan så struntade jag i det. Det viktiga var, jag hade ju fått den här inom kliniken uppmärksamheten. Och jag fick mina piller, jag fick mina sanor. Och det var tillräckligt för mig. Så egentligen brydde jag mig inte om det som stod i tidningarna. Men du blev Sätermannen, du blev seriemördaren Thomas Quick. Ja. Och där fick jag ju också någon slags förväntningar på mig. Alltså det här är så komplext på det viset. Jag hade förväntningar på mig här inifrån kliniken att prestera terapin, att berätta om hemska saker. Fortsätter den istället. Men vad var det som gjorde att du började ljuga från början då? Ja, det hade ju att göra med min situation här på Säter. Att få vara en intressant patient, att jag vurmade på den här tiden väldigt mycket för psykoanalys och psykodynamisk terapi och så vidare. Och ville starta upp det och vara med på det. Hitta en intressant samtalspartner i en psykiatriker. Att föra ett intellektuellt samtal med honom och så där. Det där vurmade jag för. Och var också då en drivkraft. Men behövde du hitta på att du hade mördat för att få samtala med en psykiatriker? Ja, alltså just det här att lögnen stegrades och ökade. Alltså från det här, tänk om jag har begått ett svårt brott. Alltså man måste ju också komma ihåg att jag fanns på ett ställe med svåra våldsbrottslingar. Som internt här då väckte uppmärksamhet och intresse. Och det där ville jag också vara en del av och ta del av. Så var det. Medicinerades du vid det här tillfället? Ja, det gjorde jag. Jag hade benzodiazepiner redan den här tiden. Och här sker det ju en dramatisk ökning av förskrivningen av benzodiazepinerna. Och benzodiazepinerna underlättade de här lögnerna och att fara vidare i den fantasivärlden.
Men det var framförallt för att få uppmärksamhet i terapin som lögnerna växte fram. Ja, och det och bensodiazepiner. För lögnerna, jag hade ju också lärt mig det här att komma ihåg svåra händelser som brott. Eller svåra händelser från barndomen. Det väckte ångest och för ångest så fick man bensodiazepiner. Så det här blev en motor i sig då. Så snabbt, min motor till lögnerna var bensodiazepinerna och uppmärksamheten i terapin. Om du bara ska förklara lite kort vad terapin gick ut på. Ja, det fanns, den förhärskande idén var att svåra händelser i barndomen återgestaltas i vuxenlivet. Har jag begått ett mord som vuxen eller knivskurit en man eller gjort något annat sånt, så finns motsvarande händelse i min barndom. Och genom att sammanlänka de här två händelserna så skulle man bli en helare människa. Det här innebar också en växelverkan från att om jag sa då att jag hade råkat ut för det och det som liten, så skulle jag med nödvändighet också ha återgestaltat det som vuxen. Så det blev en växelverkan.